funnits runt omkring IMT under lång tid, eller tvärtom också. Alltså vi har funnits i hela Sverige. Anette Jansson, välkommen. Varsågod. Tack ska du ha. Tack så jättemycket. Jag får väl också börja med att säga att det är jättestort grattis. Och jag gillade Strandhälls kommentar att 25 år, det är ju liksom egentligen inte särskilt gammalt. Utan det är ju faktiskt, ja det är ju ungt och vitalt och kan man göra jättemycket mer när de närmsta 25 åren om vi vill. För det, kommer, det finns ju förutom tobak som är berört så finns det andra, eller rökning så finns det andra tobaksprodukter som vi också behöver jobba med så småningom. Lite mer än vad vi kanske gör just nu. Jag är ju ganska ny på Blomfonden. Jag började i mars. Men jag är ju lite nygammal. Ganska många år sedan så jobbade jag på Blomfonden. Mellan 99 och 2005. Det börjar man räkna så ska man egentligen inte göra. Men så är det ett tag sedan. Och jag är en sån här liten samlare. Så jag började rota runt lite med mina... Jag har haft några jobb sedan jag jobbade på Blomfonden. Faktiskt. Men jag är sådär som sparar de bästa godbitarna. Jag kan inte slänga allt utan jag måste liksom, ja, jag sparar helt enkelt. Och då hittade jag det här. Från 10-årsjubileet. Just det, det tyckte jag var ganska kul att jag fick det här då, eller Gert Lundfonden kanske det var som fick det här då. vad jag minns att jag gjorde mest då under den där tiden som jag var på Blomfonden, det var att jobba med rökfria restauranger. Och vad jag minns, det är ju lite länge sedan, och vad jag minns så jobbade vi väldigt, väldigt bra tillsammans med det här. Mm. Och att det var den verkliga succéfaktorn var att vi jobbade så bra ihop. Jag hittade en annan liten grej i min låda på vinden. Så här gjorde ministrarna på den tiden. Då fick man små brev av Morgan Johansson här som håller fullständigt med om att restaurangerna ska bli rökfria. Och så blev det också. Det var ju väldigt trevligt. Om man tittar på baksidan på det där vykortet som jag precis visade, så visade det bredden av hur vi faktiskt jobbade då. Och som jag tror att såklart att vi har fortsatt att jobba och även kommer att jobba i framtiden. En mängd olika organisationer som jobbar tillsammans. När jag nu kommer tillbaka här efter de här några åren när jag har varit borta så ser jag att det finns ju många utmaningar framöver. För mig så är ju den här konventionen lite ny. För den hann komma efter att jag hade slutat. Så den sätter jag ju tänderna i nu. Den tycker ni är gammal, men det är ju väldigt mycket som inte har genomförts. Så den är ju högst aktuell, tycker jag. Och ett rökfritt Sverige är ju en väldigt bra plattform att jobba ut efter. Så det är verkligen grattis till att ni kom på det här. Och för mig är det här nytt. Så att jag hoppas att jag framförallt ska kunna komma in med liksom ny energi och ny kraft till den här 25-åringen. Och att vi ska fortsätta jobba tillsammans och genomföra de här sakerna. Tack! Jag skulle kunna tillägga bara en grej. Jag har försökt att vifta här några gånger men vi har så kort tid. Nästa talare kan komma upp och micka sig. Jag bara säger att vi håller på med en undersökning på ett Blomfonden som heter Skapis. Där vi tittar på 30 000 kvinnor och män mellan 50 och 65 år i alla universitetsstäder i Sverige. Och då ser vi tittar på låg CS-områden och hög CS-områden. Till exempel i Malmö så ser vi att den gruppen i Rosengård, jag börjar med innerstan, där röker 4%. I Rosengård röker 25%.
Så att skillnaderna är stora och de är kanske ännu större än vad vi har vetat om tidigare. Och det här går igen i alla hög- och lågstadsområden sen i våra universitetsstäder. Så det finns mycket att göra. Tack så mycket.